BRICS. BRICS kallar sig alltså våra vänner från Danmark. Jugoslaviens grupp kallar sig Aska. Aska, och det har en litterär bakgrund om man nu får dra in en Nobelpristagare i Melodifestivalsammanhang. Ivo Andrić är nämligen, som vi har fått Nobelpriset, som har skrivit en fabel om lammet Aska som förtrollar en varg genom att dansa vackert för honom. Därifrån har de tre flickor vi strax ska se hämtat sitt gruppnamn. Själva verkar de mer intresserade av att äta än att dansa, som vi strax ska få se. Men mellan tuggorna sjunger de en låt som heter Hallå, hallå och är kvällens femte. Oh,